여보세요. 여기는 따로 En bra barnslutt där. Snowboardåkaren ska behöva åka med fångrem. Men skidåkare? De bara, nej fan vi har ju skidbromsare det. Men jag undrar hur jävla mycket de hjälper. Ska se om det blev något snö här. Vad liter det där va? Jag har en jävla besvär, kom upp, för fan, det kommer ingen snö alls ändå. Ja. Vi kör skoter då. Bye. Toodaloo.